vänner. Och här är ekot. Va? Nej. Min klocka är 2 minuter fel. That sounds like a you problem. Min klocka är 7 och nu börjar det väntat. Hej och välkomna till Ponyakuten dag 2. Tack. Jag ser att vi har lite nya deltagare och vi har lite bortfall av andra deltagare. jag tänkte... Det verkar inte få in sin häst till transporten. Nej, det verkar inte som att det gick alls för henne. Nej. Det är väldigt tråkigt. Vi får ta en distanskurs med henne. Mm. Skype-lastträning, tänker jag. Det kan vara nya färsk. Jag filmar eventet. Så sköter jag. Nej. jag tänker att ni som inte var med igår har ju inte fått någon möjlighet att presentera era problem. Men det är ingen som inte kan rida sin ponny, eller? Alla ponnyer är ridbara. Ja. På hastighet. Det beror på hur man definierar det. Så. Kan du hålla dig kvar på din ponny längs en uteritt? I samlad trupp. Okej, då. Jag skulle kommit bra. Igår. Men... Jag håller mig kvar på ponnyn kan jag göra. Men det är bra. Vad sa du, Malin? Jag skulle kommit igår, men jag... Min pony är svår att lasta och fånga in hagen. Ja. Det är mitt problem. Sasha? Ja? Den där ponnyn hade du inte igår. Vill du förklara dig? Du hade ju en ponny som var deprimerad. Vad hände med den? Ja, alltså, han var så deprimerad så han sprang över ett stup och tog livet av sig. Åh, hej. Nej. Så du var snabb med att köpa en ny, säger jag. Ja, alltså, jag fick ersättningspengar så jag köpte den här hästen. Men det visar sig att den också har ett litet problem. Åh, nej. Varje gång jag hoppar hinder så bockar den efter varje hinder så att jag ramlar av. Ja. Men vi ska träna lite. Vi har faktiskt en gästtränare idag som ni ska få träna för efter. Vi ska rida ut en liten sväng först så vi är bra med de värsta spänningarna på busponnyer. Eller oj. En vild ponny. Nemo? Mm. Ska du sitta på din ponny kanske om vi ska rida? Mm. Ja, det regnar ju inte än så länge i alla fall så vi får se om det går bra. Men, oj. Ja. Det är lite pigg. Ja. Men vi rider iväg, tänker jag. Jag tänker att jag rider först. Är det någon som har en trygg och snäll ponny? Så länge det inte är vatten, så ja. Men ska du rida sist då kanske? Så du har lite koll så du kan fånga in eventuella rymmare. Men om jag leder er runt en liten slinga här. Är det bara följa med? Tänk på att hålla avstånd nu mellan ponnyerna. Så att vi inte har några utsparkade tänder. Nu är det vill du ha ett led eller? Nej, alltså bara, ni kan försöka hålla lite avstånd men ni behöver inte rida efter varandra. Bara ni inte rider på varandra. Nu får ni akta här så inte hästarna blir rädda för grisarna. De är väldigt glada och skuttar runt. Många hästar som är rädda för grisar faktiskt. Jag kan tycka att de luktar illa. De gör det. Vad gissar det sig då? Grisarna är snart, det vill säga. Jag vill ha minigris. Om den kunde vara liten jämt. Alltså så här, riktigt, riktigt mini. Typ i storlek med en katt. Då hade jag kunnat komma på. Får ni tänka på att det kan vara lite halt här. Det har ju regnat lite tidigare idag. Så ni får ta det lugnt på stenplattorna. Linda kör säkra kortet här och rider i kanten. Smart du, val. Ja, jag litar inte på min pony. Oj. Han är klumpig. Är alla med? Går det bra? Ja, det är alla med. Ingen har ramlat av, ingen gråter. Nej. Jag är på väg. Det är en bra början på ridlektionen. Mm. Oj, Sture, nu går det ju en tistel snart. Det kommer ju jätteont. Det är ju det jag menar med att jag kommer snart börja gråta. Ja. Du kan ju lösa det enkelt genom att inte rida i tistel. Ja, men min häst lyssnar inte på mig. Eller min ponny menar jag. Är lite bångstyrig. Jajamän, och när det går fort då har jag ingen kontroll överhuvudtaget så jag behöver hjälp. Ja, men vi ska jobba på det sen. Vi har en duktig gästtränare idag. Ja, det är bra det. Jag tänkte nu när ni kommer förbi säckarna här så kan ni komma fram i trav. Bara vänta in oss som är längst bak. Jag tänkte att vi ska trava sängen här borta. Så, trav! Jag är lite försiktigt, ni som fortfarande är i sluttningen där, så ni inte halkar mina hästar. Mm. Jag har några fläkningsskador på första uteritten.
Går det bra för alla? Jajamän. Bra. Jag skrittar lite så ni kan komma ikapp. Jag tänkte vi ska trava till korsningen här borta. Hej Laila. Hej, är det okej att hoppa in? Ja. Gick Greta inte in i transporten för idag heller? Nej, det blev lite försenat. Men jag tror det funkade nu. Ja, men på, då så. Vi då på kan väg du... iväg. Ja, men du kan ta med dig Greta till Stormgården så kan du möta oss där. Vi är ute på en liten uteritt. Okej. Okay. Och sen så ska vi splitta gärna. Vi kan ta, göra halt. Och så väntar vi in de som är längst bak bara som inte hamnar i... Oj! Vad är det som händer? Nej men... Ja, vi skrittar redan. Du är så väldigt otålig där borta. Hur går det, Sture? Håll i manen! Det är läskigt. Hjälp mig! Ja, jag kan ju tyvärr inte byta häst, men jag kan rida upp och rida bredvid dig. Han är helt vild. Kom här nu. Nej! Vad som händer? Du blir en blå. Okej, stanna där Putte. Tog du i knät? Åh. Behöver du åka till sjukhuset? Nej, upp på hästen igen då. Sjukhus eller upp på hästen? Nej! Jo, upp på hästen. Jag är rädd. Ja, men det löser ingenting. Upp på hästen. Upp. Titta, det gick ju bra. Titta vad snälla ni är nu. Oj. Så, då rider vi vidare. Oj. Så. Oj. Gick ju jättebra. Du måste ha skrapat upp den här armen och rider sådär. Korta. Ja. Ja, men det är varmt. Ja, det är blod också när det rinner. Va? Akta så ni inte halkar nu. Det är lite halt. Oj, Sture, vad gör du? Jag råkade bromsa. Jag älskar att Lindas podd är jättekyll om man ställer sig och äter. Ja! No. Inga bekymmer i världen här. Hur går det, Nemo? Du... Det går bra. Ja. Jag tänkte vi ska ta en kort galopp här nu. När alla har kommit innanför grinden så börjar vi galoppera. Så det är viktigt att ni håller koll på er ponny så ni inte rider in i rumpan på den som är framför. Mm. För det brukar inte ponny gilla. Så. Då blir det alltså då kort galopp. Oj, Malin! Malin! Oj. Vad händer? Ja, du ramlade av i alla fall. Nej, det är ju det här som är problemet. Oj. Ja, men det finns där för det är bra. Oj, nej, hallå? Oj. Det är ju att den här hästen är busig. Jag måste lämna tillbaka min häst. Den är för taggad. Lite bråkig. Jag kan inte kontrollera honom. Oj, förlåt. Oj, okej. Okay. Nu är vi nästan hemma, annars hade jag bett dig byta häst med någon annan på vägen hem. Men det går nog bra, vi är nästan framme. Kan trava. Aj, vänta, jag sitter fast. Oj. Alltså nog för man kan bli arg på sin häst och då slänger den en stenmur. Den fastnade! Det var inte meningen. Det var inte planerat. Ja, men nu går det bra. Nu tycker jag ni är duktiga. Sasha klör sig fram. Ja, Sasha, du kan inte tränga sig leden. Nu är tanken att vi ska rida emellan här. Så akta ni så att ni inte klämmer några knän. Det gör ont. Har jag hört. Jag har redan ont i mitt knä. Införskaffa knäskydd åt dig, tror jag. Var det bra? Alla hänger med? Mm. Vad svär du om, Sasha? Nej, men det...
här. Vad gick det då? Hon får faktiskt inte vara med på ponnyakuten, hon har inte anmält sig. Vart är ni nu? Vi är vid gamla stormgården typ, så vi är snart uppe vid paddocken. Jag har tappat halva ledet bakom kröken där borta. Mm. Hur går det då? Går lite trögt här bak. Backa lite. Diva. Det går såsa. Och vi klarade oss från regnskurar helt idag. Det är helt fantastiskt. Annars hade det gått illa. Jag var bort till kröken här och så kan vi skritta av i paddocken sen, tänkte jag. En odd som har midjan ner i jorden. Ska jag gräva upp henne kanske? Ja, det får du gärna göra. Hon gör ju så här ibland, alltså jag vet inte om det är någon... Nej, hon klarar sig. Det var nog lite kvicksand här. Nej. Ja. Alltså är det bara jag som på riktigt trodde att kvicksand skulle vara ett större problem i mitt liv än vad det har varit? Jag var liten. Nej men, same. Efter Jumanji-filmen, det var jag. Ja! Sasha, håll dig på vägen här nu. Det halkar där i slänten. Oj, någon som steg där. Gick det bra? Jag ser inte vem som är där borta. Det är Victoria. Se på honom. Vi travar upp för backen här och sen så skrittar vi av på fyrkantsspåret i paddocken. Annars har det som tid och hon kommer hem. Är det bara jag som hör ett svagt pip? Jag hör det också. Är det min mick nu igen? Jag hör ingenting. Nu slutar det. Jag tror du måste hålla igång dig. Okej, jag får prata hela tiden. Sjung en sång. Vad ska jag sjunga? Ja, jag vill höra Twinkle Little Star. Då blir min ponny glad. Oj, det är en gästtränare i marken här. Har hon sjunkit ner igen? Nej, hon är uppe här. Ni vet, hon får stå still för länge. Du rycker din ponny jättemycket i tyglarna av. Hon flyger i en cirkel. Nej men nu klappar du en osynlig häst. Nej men jag ser men han hästen. Står ju. Fast du drar den jättemycket i tyglarna. Han förtjänar det. Ni kan skritta ut på fyrkantsspåret. Försök hålla avstånd till varandra. Det är lite trångt här inne. Ja, akta höbalarna. Halmbalarna. Säger du som travar rakt fram här? Hallå, så där gör man inte. Ja, men min häst är taggad. Jag kan inte bromsa. Jag behöver ju hjälp. Det är ju därför jag är här. Vad är det ni inte förstår? Axel, hur är det? Min häst är dum. Nu när vi har typ den värsta energin på uteritten så tänkte jag presentera vår första gästtränare. Hon kan få presentera sig själv. Varsågod. Nej men tackar så mycket. Jo men det är ju jag som är Odd då. Och jag har ju studerat i väldigt många år i alla länder. På olika stilar och problem som folk har. Jag måste säga att vi i Sverige, vi är ganska mesiga när det gäller våra problem. Jag har varit iväg på både flygturer i Japan och ja, de har hästar i Japan, det trodde inte jag heller. Men, och sen, har ni reflekterat över det? Att det finns faktiskt hästar i Japan. Men jag har jobbat väldigt mycket med problemhästar i alla fall, så att jag är glad att vara här och kunna hjälpa er. Mm. Över till dig, Tobbe. Ja, jag har sett att vi har fått några stycken som är nya här idag som inte var med igår. Jag tänker att medan ni andra fortsätter skrikta på fyrkantsspåret, tänka på lite halvhalter, hålla avstånd. Kommer ni för nära så lägger ni en volt tillbaka. Och om vi börjar med att en och en av dem som är nya får komma in och presentera sin ponny och sitt problem, så tror jag att vår gästtränare Odd ska kunna hjälpa de flesta idag.
Ja, jag ska göra mitt allra bästa. Ska vi börja med Hanna? Ja. En här, ja. Ja. För att presentera här för... Med min ponny då. Mm. Jag vill ju ha en snäll tävlingsponny. Mm. Men min mamma, hon tyckte ju att den här ponnyn, den var ju lite billigare än den andra ponnyn vi tittade på. Plus att den var ju lite snällare och så. Mm. Ja, men den här ponnyn vill inte gå på banan, den vill bara springa i skogen. Jag förstår. Ja. Är det så att den gärna springer runt i skogen? Alltså den är piggare i skogen än vad den är på banan? Ja, men den är ganska snäll den här hästen i skogen. Men den vill inte gå på banan. Den bara står här. Jag vill inte sparka på den. Okay. Jag vet inte vad jag ska göra. Okej. Okay. Kenny, när du kommer ner till hörnet där kan du vända snett igenom och byta varv. Så får du rida innanför de andra tills alla har bytt varv. Och så följer Malin efter. Och sen Zoe. Och Nemo. Och Linda. Så ja, ni fattar. Så att det kommer ut i andra varvet på botten. Ja. Okej, men då vet jag vad jag har att jobba med här då. Ska vi ta Linda? Kan komma. Ja. Och prata med mig här. Han hamnar rida ut på fyrkantsspåret med sin ponny. Även om det är det den inte tycker det är roligt. Du får försöka sätta den i svansen på en annan ponny så följer den. Är det okej med att ställa mig här? Ja, det är lite trångt här i mitten. Jag kan flytta på min stora frisar. Jag kommer till dig där, Linda. Ja. Det är så här att min häst, jag vet inte om han vill se mig lida eller vad det är, men han vill alltid trampa mig på fötterna. Vad jag än gör när jag leder han utifrån hagen. Och, ja, alltså, det som, han siktar in på mina fötter. Okej. Jag förstår. Verkar det som att han är ute efter dina fötter? Eller är det så här, oj. Alltså att han går av foten när han känner att han är där, så att säga. Nej. Alltså jag har varit till sjukhuset flera gånger att han ställer sig på foten och så står han där liksom. Okej. Jag förstår. Intressant. Den här påminner mig om någonting jag upplevde där just i Japan. Men det låter väldigt intressant där. Jag skulle vilja prata då nästa med Victoir där. Tack så mycket, Linda. Tack. Där är du. Hej. Oj, han är vild. Herregud. Ja. Berätta för mig här då. Oj. Nu vet jag inte vad som pågår här. Det är det kom en bild Connemara mitt i våran. Oj, men han är ju tokig. Vad är det med denna? Är du lite blyg kanske, Victoir? Jag tror att vi har tappat talförmågan här. Ja. Är vi upprörda? Nej, jag tror hon är ju så rädd. Jaha. Oh, ja, då är det svårt att prata om man inte... Vadå? Vad är det för fel? Hennes mick funkar inte, ska jag. Oh. Ja, men gör så. Vi tar Zoe så länge. Zoe, du kan komma in till dig här så ska vi se vad vi... Du, stå här och gosa lite. Han var så vild där. Han kanske behöver en liten paus. Det kanske blir lite... Oj. Lite överinställd här tror jag. Så ta en paus du. Där var du, ja. Hej. Ja, då, vad har du för problem här? Ja, detta är ju min första pony. En Connemara. Och självklart vill jag ha... Alltså, jag kollade ju självklart på utseendet när jag skaffade den. Mm. Och jag manade överallt. Och det... Ja, hon var ju väldigt dyr i Diamond här då. Men jag menar, det är klart man kollar på utseendet för man vill ju ha en ful häst. Nej, det stämmer. Ja, precis. Men sen så blev det ju så att det, jag menar, jag tar hand om henne och fixar och domna och stadsköter. Jag hjälper till för det mesta kanske. Men hon är en riktig diva. Mm. Hon gör inte som jag säger. Mm. Ofta. Utan hon gör som hon själv vill. Alltså jag menar, kolla hur sur hon är. Hon är ju, alltså hon flippar när som helst här. Ja, hon ser vild ut. Ja, men hon är jättesur. Hon är ju så. Ja. Jag vet inte vad jag har gjort eller inte gjort.
Är hon väldigt sur hela tiden eller är det bara när du liksom interagerar med henne som hon visar missnöje? Alltså hon är lite glad om man typ kanske är med henne lite mer, men jag menar jag har inte alltid i världen. Nej, det förstår jag, det förstår jag. Ja, massa andra hästar också. Liksom. Ja, men då måste man kunna prioritera. Men det låter ju som ett rövhål. Men jag ska se vad jag kan titta på här. Så hoppas jag att det kan komma till en bra lösning. Tack så mycket. Så vi ska se, Victor, har du fått tillbaka talförmågan här? Har du släppt? Ja, hallå, läs gruppchatten. Ja, där är du. Jaha, ja. Nej, vad händer här borta? Står i klubbchatten? Vi skulle komma fram i trav. Aha. Det blev lite köbildning. Jag ser det. Ni får höra folk bolter, halvhalter. Sen har Sasha en jätteledsen poll nu. Eller jag menar långsam. Jag tror ni fixar det här. Det tror jag också. Prova och prata lite, Victor, ska vi se. Nej. Dessvärre så verkar du fortfarande så nervös. Jag hörde henne. Ja, nu hör vi. Va? Ja. Yes. Okej, då skyndar vi oss på så att vi inte förlorar dig igen. Vad är ditt problem här då, Victor? Ja, det här är lite... Nej! Wow, typiskt. Jag ser i alla fall att den är vild. Nej, det hoppar in och ut. Utan mick. Du får problem. Ja, problem hör jag att du har. Oj. Oj, men nej. Sitter fast. Ring 112. Ja, jag tror att det är dags här. Jag kan ju dra slutsatsen att vi får, det är lite horse whisperer här. Jag tror att jag kan känna av, Victoria, vad är det du jobbar med här? Jag kan känna vad det är för frustration vi känner här. Och om jag har lärt mig något under mina jättemånga år så är det att... Jag behöver ambulans. Oj. Det är att jag tror att jag kan hjälpa dig, Victoria. Jag tror att jag kan... Jag kommer kunna jobba med det här. Han gillar att testa det. Ja, men jag tror nog att jag kan hitta på något bra här för er. Du kan gå ut på spåret igen. Tack så mycket, Vic. Tobbe, vart har du gömt dig? Tobbe? Nej, men jag är här. Jag räddade en ponny från staketet. Oj, Laila, vad hände här borta? Nej, hon blev lite rädd och... Oj. Nej, jag hoppar av och lugnar henne lite. Okej, ja men det är bra. Ge lite godis. Funkar på alla ponnyer. Oj, Sasha. Ja, jag ser det. Jag tror att vår gästherre som fick din information ifrån igår. Jag tror att du har skrivit lite övningar. Ja. Varför får inte jag presentera? Ja, just det. Det höll jag på att säga. Vem är det som du har? Sture, din jäkel. Fy fan. Du hamnade lite i skymundan där, Sture. Jag såg det knappt. Oj. Den bilden får du på hela banan. Ja, lite så. Nu får du berätta för mig då, Stureburen. Oj, vänta. Hjälp. Så fort vi ska galoppera. Mm. Då lyssnar han inte längre på mig. Och när vi står still för länge så händer det liksom... Nej, nu händer det igen. Oj. Jag förstår. Jag trillade av innan på uteritten. För att som sagt, han kan inte stå still för länge. För då blir han blir arg. Och sen som sagt, när det kommer till galopp, då går det för fort. Ja, okej. Jag förstår. Då kan jag inte bromsa. Nej. Det låter ju väldigt lik den här rasen. Det är oj, om. Oj, det var inte meningen. Oj. Ja, du snabb upp igen. Ja, men det tycker jag. Ja, men det var inte meningen. Nej, men det visar på viljestyrka att man hoppar upp direkt när det går. Ja, men nu. Oj. Kör.
Plutte. Jag ställer Putte här bredvid så kanske han har lite lugnande inverkan. Lite han är väldigt snäll. Men det här är jag van vid. De japanska hästarna har en tendens till det här också. Så att jag känner mig skrämmer min häst. Förberedd. Nej men! Nej. Wow. Du kan gå ut på spåret igen med din bilding. Okej. Okay. Ja men precis som Tobbe sa där, jag har ju antecknat lite både från gårdagen och under dagen då. Och jag tänkte att jag känner att det är väldigt, jag tror jag känner att jag vill möta er en och en igen. Och förklara vad vi skulle kunna hitta på och så avslutar vi med en samlande övning tillsammans tänkte jag. Så att vi kan börja med Nemo. Skulle kunna komma till dig här så ska vi gå igenom lite grann. Mm. Jag tänker att ni andra när jag skrivit av era hästar ordentligt nu. Så jag tänkte faktiskt att vi går ut ifrån paddocken så att vi inte stör den som är inne i paddocken. Så om ni börjar, precis Hanna här, jag börjar här. Och sen så binder vi upp hästarna på den här sidan här borta. Det finns lite gräs och så, det är trevligt att stå på. Är borta på andra sidan halmbalen tänkte jag, Hanna. Nu piper igen. Nej, det är jag. Eller jag. Här kan ni som inte är inne i paddocken ställa era ponny så att ni inte är i vägen. Tänk på att ni inte ställer er för nära varandra bara. Har du slutat pipa? Ja. Okej. Ja. Så binder ni era ponny ordentligt här nu. Hanna, ska din häst då äta halm? Ja, du vet, det är ju en fjording, den är lite hungrig och så. Ja, okej. Hur går det med Greta? Är hon lite ängslig fortfarande? Ja, hon är inte van med när det kommer massa nya hästar. Men om du ställer henne här vid Hannas snälla fjording, då borde det nog gå bra. Den har nog lite lugnande inverkan där. Jag tänker att vi går och ställer oss här borta så att vi inte stör dem. Docken. Men så kan vi titta på ändå. Så. Vi kan ju bara låtsas att vi inte har ett staket slana rakt i ansiktet. Vi faktiskt ser dem. Välkommen till min värld, alla som är längre än mig. Jag har en ponnyrumpa. Det är den bästa sortens rumpa. Efter Nemo så kan Malin göra sig redo. Ja. Att okay. Stiga på här. Men Nemo då, hej igen. Hej. Jag har ju då antecknat lite här att Winkles var rädd för vatten. Mm. Och ganska rädd för regn. Ja. Och du vill ju träna terräng. Och det är ju ganska viktigt då att inte vara rädd för regn. Mm. Så jag tänkte väl nästan att en hel del tillitsövningar skulle passa för er. För att när man har en häst som är rädd för någonting, då är det viktigt att de kan känna att de kan vända sig till oss människor för stöd. Så det kan vara så att Twinkle känner inte riktigt att hon har full tillit till dig. Ni har ett väldigt fint band, det ser till och med jag. Men jag tror att hon skulle behöva ha ännu lite mer trygghet hos dig. Mm. Så att mitt förslag är att ni gör ganska mycket tillitsövningar med till exempel mycket gå i skogen, promenera i skogen lite där och var. Okay. Och sen kanske börja lite lugnt med att ställa en hink vatten, plaska lite grann med handen så att hon hör att det låter och sen se hur hon reagerar och så jobbar ni därifrån och se vart ni kommer helt enkelt. Mm-hmm. Mm. Vad tror du om det? Ja, jag ska prova. Jag ska göra mitt bästa. Jag tror på dig. Ja, ni har ett väldigt mysigt band ni två. Jag tror att hon behöver bara ha lite mera närhet av dig tror jag. Så kommer det gå superbra. Mm. Vi testar i alla fall. Så får vi se. Ja, vi provar det. Fantastiskt. Tack så mycket. Det tack så mycket. Ska vi se. Malin. Ja, jag kommer. Jag kan ju ställa mig lite närmare här. Så slipper ni gå så himla långt. Duktig kan parkera Twinkelstar här borta, Nemo. Duktig. Jag ska inte först det jag tänker på. Det är att du har väldigt tajta byxor, Malin. Det ser inte jätteskön ut att rida i.
de är jättesköna, det är leggings. Rid, ja, leggings. Det var lite det jag syftade på. Men, av min erfarenhet så, ja, i alla fall, hej Malin. Vad jag har förstått så var din häst ganska svår att fånga in. Ja. Kanske sprang gärna bort någonstans. Han ville inte bli fångad i hagen. Han ville bli lastad och inte åka iväg någonstans. Men alltså rida och hanteringen och det är top notch. Ja, men det är ju kul i alla fall. Men det gäller ju att man kan ta sig till platser för till exempel veterinärbesök eller tävlingar eller... jag vet inte, flytt och så vidare. Ja. Men det jag tänker med är att har du testat med att ta fram lite hö när det är dags att gå in från hagen och skaka lite på? Jajamän, jag testar det mesta. Det går. Vad är hans favoritfoder för någonting? Vad äter han allra helst? Morötter gillar han ju. Morötter är gott. Och det har ju ett distinkt ljud, morötter. Det låter ju ganska distinkt när man lägger det i en burk och så skakar man det. Då är det ju gärna så att det klonkar lite i den där. Så att mitt förslag är att du släpper ut honom i en stängd omgivning och så tar du en burk och så har du massa morötter i den. Och så skakar du på den och när du ser att han reagerar på det, då går du långsamt fram tills du ser att du har fått hans uppmärksamhet. När han sedan sänker huvudet igen och fortsätter äta, för han lär inte komma till dig, gud förbjuder. Då när du ser att han börjar äta igen, då tar du några steg fram och så skakar du igen. Kolla på öronen, se att du har hans uppmärksamhet. Och när han ignorerar dig igen, då tar du lite närmare steg. Och sen väntar du, helt enkelt. Ha tålamod, sånt här kan ta veckor. Du bara känner att du väntar och då kommer han till slut vara så nyfiken att han kommer fram till dig. Och sen kommer det bästa. Sen gäller det att du tränar lite yoga hemma. För nästa steg är då en slags ninja-ställning. Tänk dig att du sitter på marken, typ så här. Och så gäller det sen att du närmar dig långsamt, så här. Och så fort han rör sig så stanna! Det får inte gå för fort. Då är risken att han blir arg och rädd. Så långsamt, långsamt. Och sen till slut så är ju målet då att han kommer fram till dig och då får han morot. Och fånga honom inte då, utan låt honom vara, gå därifrån. För då kommer han bli nyfiken på dig och förhoppningsvis då så kommer han tycka att du är världens bästa att komma till i slutändan. Okej, vi ska testa. Bra, mycket bra. Tack så jättemycket. Tack själv. Nu vill jag ha in Sasha. Och efter Sasha sen så tar vi Hanna. Hejsan, hejsan. Hej. Välkommen in. Jo, det jag har fångat upp här nu, det är din häst. Han är väldigt... vad ska man säga? Glad över hinder? Ja, han bockar efter varje hinder. Han bockar efter varje hinder, okej. Okay. Är det så att han blir stark framåt? Eller är det bara bockandet som du känner är ett problem? Han blir väldigt ivrig och bockar och så flyger jag nästan alltid av. Jag förstår. Jag har egentligen en fråga främst till dig. Har du funderat på dressyr? Det är ju hoppning jag helst vill göra. Det kan vara så, okej. Okay. Jo, för det är ju så att vissa hästar kanske inte är helt lämpade till hoppning. Har du testat dressyren och ser hur han känner i det momentet? För det kan ju hända att han är stark i det momentet också. Har du testat någon gång? Nej, men jag får ta och göra det. Ja, men jag känner att vi kan titta lite på det och så kan vi sen implementera det vi tränar i dressyren till hoppningen och se om vi kan hitta några knappar att kombinera. För då tror jag att vi kan få till det riktigt fint om vi får till lite småjobb med halvhalter och så vidare. Då tror jag att vi kan lyckas fint i hoppningen sen. Ja, men det låter jättebra att prova. Ja, men gud så bra. Vi testar det så får vi se hur det går helt enkelt. Ja, absolut. Yes. Tackar så mycket. Hanna, välkommen in och Sture kan göra sig redo. Nu kan ni köra. Okej, hej Hanna. Hej. Hanna. Hej, hej. Hanna. Ja. Okej, jag hörde att du var en häst som gärna står still på banan. Ja. Ja, men gillar du att vara i skogen? Ja, stämmer bra det. Ja,
Ja, bra, bra. Jo, jag har en väldigt konkret övning till dig. Och det är helt enkelt att vi ska ta energin som är i skogen och försöka få in den på banan just. Och jag ska förklara lite mer ingående när vi sitter till häst sen. För då har jag bara ett par tydliga instruktioner till dig som jag tror kommer göra susen. Okay. För det är ju själva ridglädjen. Hade hästen varit seg och trött även ute eller ovillig även ute i skogen, då hade jag varit lite nervös för att det kanske finns något underliggande medicinskt problem. Men eftersom det bara verkar lägesbaserat så har jag en väldigt enkel lösning, tror jag. Men jag håller lite på den en stund. Men jag tror att jag ska kunna hjälpa dig ändå. Okej, vad spännande. Ja, men jag hoppas att det blir bra det där. Så tack så jättemycket. Alltså, alla är i marken just nu. Ja, nej. Om man sätter sig på huk så kommer man upp igen. Jag hade ju också det där problemet. Kvicksanden. Oj, prosit. Åh, förlåt. Nu börjar det se bättre ut. Efter Sture sen så kan Laila göra sig redo. Välkommen Sture, ursäkta att jag glömde dig förut. Ja, okej då. Ja, tack. Vilken tur att du kan komma över det här. Okej. Och din häst hade lite problem med att stå still, han blev otålig va? Ja. Ja, ja, ja. Men det funkar när jag inte sitter på. Okej. Oh, det gör problemet ännu mer intressant faktiskt. Jag tror att det främsta ligger i trycket som blir i munnen på honom och trycket från din skänkel, tror jag. Att det kan vara så att du blir lite spänt i kroppen och det liksom kommer ner i honom och så känner han sig nervös och stissig. Är du nervös när du rider din häst? Alltså jag vet ju att han sticker ju när det går fort. Mm. Och han kan ju känna av det. Ja, men jag kan känna att jag tror att han fattar att du är lite nervo. Och då blir han lite nervo. Och så blir du nervo. Och så blir det... Så att jag skulle testa att våga rida lite på lång tygel. Och om du har sporrar och så plocka bort dem. Så testa att vara lite på lång tygel. Och bara försöka lita lite på honom. För det är ju så, om vi förväntar oss att hästen ska göra ett visst beteende, då är det typ 9 av 10 gånger att de gör det också. För att de känner av våran nervositet och osäkerhet. Och då tar de vara på det. Ja, det är liksom, sant. Ja, de ser den och bara, ja, nu. Så att vi ska testa lite små grejer. Jag känner att du behöver lita lite mer på din Han är ju ny, jag känner honom inte ju. Så att det är nog sant det du säger. Ja, men det är det kanske. Vi får se. Jag hoppas det i alla fall. För då tror jag att jag kan hjälpa dig. Okej. Okay. Ja, tack så mycket. Tack, tack. Efter Laila sen så kan vi ta Kendra. Kenny ramlat, tror jag. Har Kenny ramlat? Ja, hon ramlade innan. Nej, men hon stupade. Fick hon åka sjukhus? Japp. Ja, det blev ju sjukhuset för henne. Oj, nej. Oj. Okej. Okay. Jag förstår. Men i alla fall... Oj, men Laila! Oj! Är du till dig? Jag har lagt lite kaffe innan. Nej, men. Kaffe, jag förstår. Ja, men jag ser det på ditt ansikte också. Du ser ganska påtänd ut. Ja, jag är lite men, rädd. Ja. Men i alla fall då. Jo, jag har förstått att ditt problem var att lasta främst. Ja. Vill inte gå på transporter och vill inte åka iväg och sådär. Ja, hon börjar kasta sig. När man kommer halvvägs upp för rampen. Mm. Och jag har ju börjat undvika att försöka åka iväg med henne, för jag blir ju faktiskt, jag blir jätterädd. Mm. Ja, men det förstår jag, det är ganska läbbigt när de kommer så där. Ja. Då blir man ju själv lite till sig så där. Men hur länge har du haft den här hästen? Ett år. Ett år, okej. Okay. Har ni tränat någonting från marken? Nej. Nej. Det är det jag tror det. Det är ganska viktigt här. Det liknar lite grann Nemos problem här faktiskt. För att jag tror att din häst, den ser transporten som något läskigt. Ja. Och känner att den kan inte riktigt luta sig mot dig som människa i att lita på att ja, men jag går in här, jag kan följa efter dig. Så att jag tror att det är lite liknande där, att du behöver jobba lite mer på tilliten just för att kunna stötta din häst in i transporten, inte putta
stötta in dem utan hjälpa dem liksom framifrån så att säga. Mm. Och sen att jobba lite från marken. Men vi tar det på övningen sen tror jag. Okej. Okay. Fantastiskt. Ja. Spännande. Ja, men jag hoppas det. Det blir nog jättebra. Nu ska vi se Linda kan komma in då eftersom Kendra fallit. Och efter det så tar vi Zoe tror jag. Nu piper det. Okej. Jag hör inte att du piper. Inte jag heller. Nej, jag heller. Jag hör. Ja, jag hör också. Jag vände mig med ljudet faktiskt. Jag hör inte det längre. Alltså, det påminner lite om så här typ syrsor. Jag hör ingenting som piper jag heller. Det är en jävligt ihärdig syrsa dock. Ja. Han dippar inte så mycket. Alltså jag hör ingenting. Nej, men nu är det tyst. Men nu är det tyst, ja. Jag har inte hört någonstans. Ja, det är bra. Okej, Linda. Jag kommer ihåg här nu att du berättade för mig att din häst trampade på tårna. Ja, han gillar mina fötter. Ja, han gillar dina fötter. Jag vill ta en liten närmare titt här på din häst. Jag vill bara kika lite. Vi ska se. Ja, om du står kvar där ett ögonblick. Så ska vi se här. Hur länge har du haft den här hästen? Ja, det är väl ungefär, inte så länge, ett halvår kanske. Ja, jag vet inte om det är någon som har sagt det här till dig innan, eller om det är så. Men din häst är blind. Jaha! Ja, men det kan ju förklara en hel del faktiskt. Ja, nej, men jag ser, det är helt grått här. Det är gråstar så att det sprutar ur själen. Så att jag kan förklara en hel del. Ja. Han har ju gått in i lite väggar då också. Jag vet precis vad vi ska jobba på. Vi måste ju helt enkelt bara träda honom lite igen. Vara blind. Ja, det är det vi behöver jobba på. Men det finns jättemånga övningar som kan lösa det här. Så du ska inte vara orolig. Men jag skulle rekommendera att du leder häften ut. Så att han slipper vidare komplikationer så att säga. Men vi ska lösa det här, Linda. Vi löser det här. Jag har lite svårt att ta tag i tygen här. Vänta lite. Jag klappar lite först. Jag tror att han behöver lite löv. Han blir inte rädd i alla fall. Så han är ju van i närhet. Så. Jättebra, det här. Får vi se hur det går här. Ja, det blir jättefint. Okej, då ska vi se. Zoe var på väg in. Ja, och sen så kan Victoria göra sig redo där. Jajamän, då var det väl fröken Diva här va? Ja. Jag tror att det är ett ganska grundläggande problem här som är, jag kan inte hjälpa dig direkt så, för så rik är jag inte. Och hon är ju lite divig så. Men jag tror att hennes problem ligger i att hon känner sig ganska ensam. Så att när du kommer sen och ger henne uppmärksamhet, den lilla tiden du har i ditt upptagna liv, jag förstår. Så kan det vara så att hon tar då all energi från dig. Eftersom hon känner sig ganska ensam. Så mitt förslag är faktiskt att du ska köpa en till häst. Och ha som sällskapshäst till din Diva. För jag tror att hon behöver en liten undersåte och tugga sönder i hagen. Då tror jag att hennes djävulskap kommer liksom att dela upp sig. Så att det inte är 100% på dig. Du kanske får ta 30%. Men det är i alla fall lite uppdelat. Så att mitt förslag är bara att skaffa lite sällskap till hästen. Så tror jag att det kommer bli jättebra. Jättebra. Ja, jag tror att det blir toppenbra. Ja, men det tycker jag. Skaffa flera hästar. Ja, men det känns som att du kanske har plånboken för det. Så att... Ja, men det blir något jättebra. Tack så mycket. Ja, tack själv. Då sa Victoria, kom hit. Hör ni mig nu då? Wow. Ja. Oh my god. Trevligt. Oh my god, hej.
hej! Du är här! Oh my God. Men då kan du få förklara lite snabbt för mig vad du hade för problem. Ja, hon har en röst. Ja, en skånsk röst. Ja, min skånska lilla pony. Han är lite tjock och han tycker om att testa sin ryttare. Han liksom, antingen så stannar han och står still och vägrar gå, eller så skenar han, eller så stegar han. Mm. Jag förstår. Det är, jag måste fråga, hur gammal är hästen? Han är typ 6 eller 7 eller 8. Jag kan lukta mig till trots ålder. Ja, ja. Den skriker ur den här lilla toffan. Så att, men jag tror även här, det handlar om respekt grundläggande här tror jag. När du hämtar honom ur hagen, går du framför honom eller blir det så att han går lite före dig och har lite bråttom att komma hem? Alltså han kommer ju när han själv vill, man kan inte hämta han i hagen, det går inte. Nej, då hänger jag med här. Då är det ju lite liknande med Malins mat- och yoga-program där. Okej. Träna lite på stretchingen, komma ner lågt, vara liksom redo på marken och sen så locka med favoritgodiset. Men sen gör det också att vi tränar lite på det här med respekten, för det känns som att han kör över dig lite grann då och då. Ja. Och det kan du testa ganska enkelt i boxen. Att liksom claima ditt space, så att säga. Ja. Men vi ska titta på det under övningarna också. Så att, men då vet jag. Yes. Fantastiskt bra, tack så mycket. Tack så mycket. Tobbe, du har inga problem, jag ska titta på. Tobbe, du har inga problem, jag ska titta på. Jag har inga problem med mina hästar. Nej, jag vet. Det är ju... Det är så bra, Tobbe. Ja, jo, jag vill inte skryta, men rätt bra är ju. Ledstjärna för branschen, ledstjärna. Jag har ju jobbat mycket med mina pekpinnar och... Ja. Så att nej, jag ska inte säga att jag har några problem. Oj, här var det trångt alltså. Det är en fluffy curly i min häst. Oj. Också. Ja. Jag tänkte faktiskt att vi skulle avsluta den här dagen. Om alla känner att de har fått lite hjälp i alla fall. Lite som någon kan ta med sig hem och öva på. Om det inte blev löst på en gång. Så tänkte jag faktiskt att vi skulle sätta oss och grilla. En bit bort här. Kan hoppa upp på era hästar allihopa. Var det Lindas pony som var blind? Ja, jag känner att jag tar det lite lugnare kanske. Eller jag tänker att Nemos häst här är ju väldigt snäll så länge det inte regnar eller blött. Så att du kanske skulle kunna rida ihop med Nemo. Så kan hon vara lite din ledhund. Jag får hålla mig i svansen. Är alla med här nu? Mm. Ja. Ja då. Jag tänkte att vi galopperar lite här. Nu är de så lugna allihopa. Det kommer gå jättebra. Åh nej. Ja, ja tänk nu på långa hundlar där. Vad säger du, Sasha? Så att Odd glider. Ja, men hon har såna hästskor. De är specialbeställda från Japan som jag försökte. Ja, vi har tränat på det här i Japan. Oj, den där. Är han vild nu igen, Sture? Långa tyglar. Ja, det var tur att Tobbe var där. Du får springa in i rumpan på Putte. Nej, men Sasha. Sasha, är galen igen. Är du vålig med din ponny? Sasha? Ja. Vad gör du? Ja, men jag försöker lugna ner min häst här. Oj, nu har ni lite aj, avstånd här. Nu blir Hanna sparkad. Oj. Jag hämtar den. Kom här. Jag är rädd, jag vill inte vara här. Det går bra. Gå bredvid BB nu galoppar vi. Så hjälper jag dig. Driver du tillräckligt mycket kan den inte bocka längre. Nej, precis. Ligg på. Ja, men då går det fort. Ja. Ja, det går bra. Vänta. Oj. Oj, hjälp i kanalen. Oj, hoppsan. Jag har lite svårt att styra också ibland. Men så blir det ju när man har långa tyglar. Ja, men det kan du styra med vikthjälpen också. Precis, använd vikten. Inte för mycket vikt.
Du vet inte ramla på andra sidan, det blir inte bra. Annars så får du sitta damsader. Det blir så griniga föräldrar. Ja. Bra för ekonomin på Topic Camp. Sitt ner i sadeln, Zoe. Sitt ner. Jag tar dina stigbyglar. Ja, fint. Jag väntar. Men nu går det ju bra. Ja, nej, det verkar. Det är ingen av oss som kommer i fullt ljud här. Vad händer? Hör du? Nu ska vi se. Malin, hur går det? Det går bra. Det går bra för Malin. Nemo, hur tycker du att det går? Det går bra. Det går bra, inget vatten här än. Nej. Nej, skönt, skönt, skönt. Jag tänkte faktiskt att vi ska vara lite fräcka här idag. Och parkera alla våra ponnyer i Fisketantas trädgård. Åh, oh, låt som en bra idé. Här. Mrs. Pike är fisketanta. Jag vet inte hur det skedde, men det skedde för många år sedan. Sen har hon alltid fått vara fisketanta. Fisketanta. Så vi bara parkerar alla våra ponnyer här. Och sen så tänkte jag bjuda er på lite grillat. Jag har med... Oj. Lite veganska korvar som jag tänkte vi ska grilla. Det är bara att slå kött. In. Ja, det blir inga av. Jag vill också ha kött. Jag har kött, Nemo. Vi kan slakta den jävligaste ponny så. Nej! Korv. Dit din ponny tog vägen igår. Det var dit. Precis, ja, just det. Det var där ja. Så vi har anammakorv eller så har vi ponnykorv. Det är bara ett samvete som väljer vilken. Varsågoda. Kanske var det din häst igår som var mystiskt deprimerad. Japp. Ja, den var deprimerad. Ja, men det är ännu värre då. För att nu sa vi att vi skulle äta den på mig. Eller att du hade gjort det. Min lösning för dig hade varit att din häst var ju skedriktig. Ja, men så ni grillar två ponny så här. Han var ju så deprimerad så han tog livet av sig. Nej, men gud. Aj, aj, aj. Skulle varit här igår och hjälpt oss istället. Tycker ni att ni har fått hjälp med era problem? Ja, gud ja. Vår gästtränare här. Jag tycker vi ger henne en stor applåd. Min mic vill inte ta upp när jag applåderar. Bravo! Oh, tack så mycket, Odd. Tack så mycket. Jag ser fram emot nästa träningstillfälle. Mm. Ja, ponnyakuten kommer ju komma tillbaka. Mm. Ja. Det är lite oklart när just nu. Men det här var inte sista gången. Jag tänkte säga, jag hoppas att ni har mer problem, men det lät fel. Till nästa gång. Men då, det var ju så surt att Kenny inte var med. Det ja, var liksom det var den bästa beskrivningen. Men kan du inte läsa upp den här nu då, så kan hon ju få se senare. Vad... Jo. Kenny hade ju väldiga problem med sin... Du kan ju kanske förklara lite vad som hände med Kennys ponny. Ja. Precis, Kennys ponny Karat var ju inom citattecken djävulen inkarnerad. Och den sparkades och den bets och den var bara ond, har jag skrivit här i stora bokstäver. Det var inte en kul häst att hålla på med. Och hon sa att han... men han var liksom, han sökte sig för att vara elak liksom. Och så. Och då hade jag då kommit fram till att Kennys häst var ju då ett stort. För alla de här karaktäristiska dragen är ju väldigt stort. Så att jag tror att det var felkönat där helt enkelt. Ja. Men den var nästan värst. Men jag tror att Kelly kommer ha problem i framtiden. Men ja, jag också. Tror det med. Men jag tror att det kan handla lite om att hennes häst känner sig lite kränkt. Ja, förolämpad tror ja. Jag. Ja, men när hon antar hennes kön hela tiden. Ja, nej men det förstår jag. Hon brinner. Nej, men Nemo. Nemo ska alltid leka med elden. Mitt och släng dig i sjön. Nej, men du kan inte bada nu, Nemo. Då blir din häst rädd för dig. Så här, Nemo. Nemo, nej. Jag kommer ju dö. Nemo. Tack för att ni kom till ponnyakuten. Jag ser här. Kram på de överlevande. Så kram på Malin. Men vi håller ju på att släcka Nemo här. Ja, ja. Nemo. Nu. Vart är Malin? Där är Malin. Stå still. Kram. Kram. Jag lever. Oj, vänta. Är du lever? Du måste springa nu för att åka. Eventet är slut för idag. Tack för att ni kom. Tack så mycket. Tack för alla råd. Tack själv.
Ja, jag ska ta hand om min blinda häst. Jag ska gå och köpa en ny häst. Stackars häst. Ja, ja. Yay! Du var ju så duktig!